Jag ska hitta en andragradsfunktion som går genom de här tre punkterna. Och En andragradsfunktion kan vi skriva på allmän form så här. Så. Så Det jag gör här då helt enkelt det är att jag sätter in x-värdet 0. y-värdet 6 här. Så får du alltså att 6 är lika med a gånger 0 plus B gånger 0 plus C. Sådär. Och så sätter jag in en etta som X och en sjua som e. Så får jag 7 är lika med A gånger 1 i kvadrat. 1 i kvadrat är 1. Så jag får ett A här. Och så får jag plus B gånger 1. B gånger 1, det är ju B. Plus C här. Och så sätter jag in då minus 3 som x-värde och minus 9 som y-värde. Och Då får jag minus 3 i kvadrat gånger a. Minus 3 i kvadrat är plus 9 så jag får 9a. här. Och så Sen så sätter jag in då en minus 3 istället för x här. Så får jag plus b gånger minus 3. Det blir minus 3b. Och så sen så har jag bara C där. Sådär. Då har jag ett ekvationssystem som innehåller tre okända som jag kan lösa ut. Jag kan förenkla det här första steget så att jag får att 6 är lika med 0 gånger A. Det är 0. B gånger 0. Det är 0. Så jag får ett C här. Så jag får att 6 är lika med ett C. Och så sen har jag det här då. Så, och så får jag minus 9 är lika med 9a minus 3b plus c, sådär. Och då ersätter jag c med en sexa. Så får du här att 7 är lika med a plus b plus 6 då. Och minus 9 är lika med 9a minus 3b plus 6. Sen kan jag subtrahera med 6 både i den första och i den andra ekvationen. Så får jag då 1 lika med a plus b. Och jag får eh, minus 9, minus 6. Det blir minus 15. 9a minus 3b. Sådär. Och sen då så kan jag ta och lösa ut. Jag löser ut a ur den här. Så får jag att a är lika med 1 minus b. Sådär. Och Så sätter jag in 1 minus b istället för a i den andra ekvationen. Så får jag minus 15 är lika med 9. 1 minus b. Minus 3 b. Sådär. Så får jag minus 15. Är lika med 9 gånger 1, det är 9. Minus 9b, minus 3b, sådär. Sedan tar jag och subtraherar 9 från båda sidor så får jag minus 24 där. Är lika med minus 9, minus 3, det blir minus 12b. Dividerar med minus 12 på båda sidor så får jag alltså minus 24 genom minus 12 är lika med B. Ett negativt tal dividerat med ett negativt tal är ett positivt. Och 24 genom 12 det går två gånger så 2 är lika med B. Så jag vet ju sedan tidigare att C är lika med 6 och nu vet jag att 2 är lika med B. Då får jag att A är lika med 1. Minus B som är 2. Minus 1. Så min andra gradsfunktion ser ut så här. då. A ett är minus 1. så Det blir minus x i kvadrat. där. B ett, det är 2. Det blir plus 2x. Och C är 6. Så där ser andra gradsfunktionen ut. då.